Hallå! Idag är jag i Pickesjön i Borås. Tänkte jag skulle ta en liten promenad här. Det är ingen jätteslinga. Jag tror den är 5 km, 4,5-5. Blir lite matlagning idag. Det blev inte så mycket sist. Och vad ska vi göra idag? Vi gör stuvade makaroner med chili chips. Låter det intressant så häng med! Ja, då är vi ju i Borås. Det är lika bra att ta på sig regnbrallorna direkt så är det gjort. Jag har alltid de förberedda, uppknäppta och klara. Så går det fort att få på sig dem. Då drar man bara ner dragkedjorna och så är man klar. Vädret skulle ju slå om här idag så det skulle ju bli bortåt en 15 grader varmt. Idag kanske runt 10, imorgon runt 15. Hade ju hoppats på lite bättre väder men man kan ju inte få allt. Fick ju förmånen att komma ut och gå lite. Får vara nöjd med det. Ja, här finns det ju många ställen att ha rast på. Det finns bänkar. Det finns grillplatser. Det finns en vacker sjö. Ja, ett väldigt fint ställe, men också väldigt populärt. Så nu är klockan inte så mycket här. Ja, den är, han blir lite då ändå, den är 10:30. Men, ja, det kommer mycket folk hit så att många är här och fiskar och grejer. Ni såg det jag parkerade där uppe med. Där hade de frikampat, eller friparkerat som det heter. Så det här går att göra mycket här. Här inne ligger en jättefin grillplats där. Ja, där inne ligger en jättefin grillplats. Där har jag abbegrillat korv en gång. Där har vi en film på. Ja, ett av mina tidigare verk så att det är väl inte det bästa jag har gjort. Men vi eldade och vi hade jättetrevligt. Jag tänkte vi ska gå till en brygga här borta. Det har varit förut. Vi spelade in en film som hette, var det Pasta Alfredo tror jag. Ja, jag lägger den enkel. Så där, nu har vi kommit fram här till en brygga. Förra gången jag lagade då var jag på en brygga där borta, men det var lite folk där. Idag behöver vi pulvermjölk. Vi behöver makaroner. Vi behöver lite kryddor och lite sånt. Och vi har våra chili chips också.
Det är väldigt enkel rätt egentligen. Jag ska lyfta ut den där så att den tippar. Ja, man kokar ju makaronerna i mjölken. Jag har sett det, det är många som är ute och vandrar och så, och de har med sig makaroner och ölkorv. Så det här är ju en liten twist på det här, tänkte jag. Det är ju smidiga ingredienser. Det går att köpa vilken affär som helst. Man behöver inte torka eller förbereda eller göra någonting. Så det är ju väldigt enkelt på det viset. Så. Vindskyddet, där får vi nog ha. Så tror jag. Och då ska vi ha 4 deciliter vatten. Ungefär ish. Det behöver inte vara exakt. Man kokar ner det tills man tycker att nu har jag en fin konsistens. Vi har en sked. Vi ska ha lite kryddor där sen. Och jag använder det här. Jag har börjat använda det. Nu tog jag med mig hela burken då för ni ska se. Den här, Nidos. Den är lite... Det är mycket mer energi och kalorier i den. Så den är mycket mer än den som är Sempers. Sempers är, tycker jag är godare. Men den här innehåller mer liksom. Så då får man mer valuta för pengarna. Och det behöver man ju när man är uppe på fjället, va. Vi drar i sådär. Då ser det ut som mjölk. Ja, så man kan ju hälla över det här i en påse. Man behöver inte ha med sig burken. Det är ju en onödig vikt och otymplighet att släpa på. Jag tog med den bara i rent visningssyfte. Behöver det inte bli någon konstig fråga på det. Då ställer vi den åt sidan. Då gör vi om lite där. Och till stuvade makaroner gillar jag ju att ha lite... Ja, till makaroner i vlogg måste man ju ha salt. Så att, och det brukar jag ha i min stuvning också. Så vi slår i lite salt. Sen tycker jag att man ska ha lite vitpeppar i stuvningen. En del tycker att man ska ha muskot. Jag kör vitpeppar. Så pass. Sen läste jag ett annat recept på nätet. Det är många som har svartpeppar i. Alltså jag provade det igår när jag provlagade. Det blev faktiskt ganska gott. Så vi kör i lite svartpeppar också. Men annars har jag bara vitpeppar och salt i vanliga fall. Och vi rör om det här. Kan man ju provsmaka så att det smakar som en vanlig stuvning. Det blir bra. I och med att det kommer stärkelse från makaronerna då, så behöver man inte reda upp det här. Det tar lite längre tid att koka. Nu har vi gjort av skruven då. Nu har vi där. Nu börjar det koka här. Då sänker jag värmen här. Det var lite dåligt vinklat från början, så jag ber om ursäkt. Nu är det bättre. Då slår vi i våra makaroner här. Det finns ju aldrig något enkelt sätt att göra det på. Hur man än gör så hamnar ju hälften utanför oftast. Eller påsen i vattnet.
Och sen får det här koka några minuter nu. Jag kör snabbmakaroner här. Annars kan man ju köra idealmakaroner. Det är säkert mycket godare. Men det går ju så mycket gas då. Ska det upp i kok så får man röra om hela tiden här. Så att det inte bränner sig. Tänker vi den så att det småputtrar lite bara. Det är lite kyligt att sitta här. Det blåser lite över sjön här. Kan vi passa på att skära upp de här. Ju skärbräda. Det är bättre vi använder den. Det är det som är det sköna med att vara ute och laga mat så här. Allting är ju inte så himla enkelt. Där måste man ju inte skära ner dem här om man inte vill, men jag tycker de är så stora. Blir det lite mumsbitar. Man lägger upp dem i en hög så. Så splittar dem i mitten och i mitten igen. Jag tycker jag en sån påse är rätt lagom till en person. Jag gillar ju att äta lite mer. Men delar den på två är lite. Och vi har glömt att provsmaka. Det är ju 80 gram i en sån här påse. Hundra gram är 478 kalorier. Så det blir en ganska bra... Jag ska se om jag kan räkna ut och så skriva i slutet på filmen vad en sån här maträtt kan bli rent i kalorier. Så vi vet, det kan vara roligt. Det är väldigt spännande att veta liksom. De andra maträtterna jag brukar göra brukar ligga på 600-700 kalorier ungefär. Men den här springer nog iväg lite. Med det här, makaronerna börjar svälla upp lite och den sköter sig. Det går säkert lika bra att ha en vanlig ölkorv eller vad som helst. Det är nog inte så himla noga. Bara det är något man tycker om. Ja, vi sopar i dem så vi får smakerna där utav dem.
Det frigörs ju mycket smaker ur de här oljorna och det som är i korvarna här. Det blir ju görgött. Och så låter man det här koka ner då tills man är nöjd med såsen man har här då liksom. Än så länge är den lite för blaskig. Behövs lite mer stärkelse. Men vi ska provsmaka nu när vi har fått i korvarna. Ja. Det här blir gött. Ja, men då får man ju en lite småkrämig rätt på fjället liksom, om man, eller vart man nu är och vandrar då. Kan behöva en liten smula salt till. Pasta äter ju mycket salt. Det går åt mycket salt när man gör pasta. Nu ska vi se vad vi har där. Mm. Det var bättre. Ja, jag får gå en minut till. Så där. Nu tycker jag att den känns färdig. Så som jag vill ha den. Vill man ha den lite fastare så kokar man den lite till. Men det försvinner mycket när den står en stund också. Ett litet enkelt, fantastiskt recept. Ja, helt klart en fantastisk rätt att ha med sig. Kan jag rekommendera. Tummen upp för den. Mm. Ja, ska jag äta det här. Det är inte så roligt att sitta och titta på när jag äter det här. Så ses vi om en stund. Hej! Nu ska jag visa här. Nu har den stått i några minuter. Nu är den så här perfekt krämig. Man kan låta den stå en minut eller två innan man äter. Så hinner det sätta sig lite. Då blir det fantastiskt. Så där, då har man ätit lite lunch. Det var väldigt gott. Man blev lite kall när man satte det i vinden bara. Svårt att klä sig så här års. Jag hade ju regnbyxorna på mig, men de har tagit av mig nu. Det har ju slutat regn. Det kom bara lite duggregn. Ja, då får jag fortsätta här. Har väl ungefär halva sjön kvar. Oj vad det kommer upp mycket sav ur de nysågade träna. Ser man vilka krafter det är i naturen. Ena halvan runt sjön är ju jättefin. Den går ju inne på en pytteliten gånggrusväg. Här går den faktiskt på en allmän bilväg. Men det är inte mycket bilar, men miljön är inte lika rolig. Den är roligare på den andra halvan. Halva är jättefin och halva är lite halva. Men ändå en fin promenad.
Här nere har vi den här andra parkeringen. Jag har parkerat längre, vad blir det då, på södra sidan av sjön måste det bli. Men det är egentligen här som är huvudparkeringen då. Men jag kommer in från en grusväg från ett annat håll där. Närmare från mitt håll där jag bor. Men det är här de vill att man ska parkera egentligen. Och här har de. Bjuder de på skräppåsar. Då kan vi se här hur lång rundan är. Här. Det var bara 3,5. Jag hade för mig den var längre. Vi är ju här nu. Men jag har parkerat där. Jag kommer på den grusvägen där. I alla fall väldigt vackert. Ja, nu börjar det regna igen också. Vi tar en kopp kaffe också. Vi ändå är ute i skogen. Det var så mysigt att vara ute så jag vill inte gå hem. Det blåser inte heller. Då ska vi se här vid kaffe. Lite. Kaffe tar jag i dubbla påsar för det inte ska bli blött eller förstört så att man blir utan kaffe. Det vore ju för argligt. Så där. Här är vi på lite vatten. Ska jag sitta här och njuta lite och dricka lite kaffe.
Så där, då går den här turen mot sitt slut. Hoppas ni har tyckt det har varit bra. I sådana fall tycker jag ni ska ge en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Tackar vi för idag. Så syns vi snart igen. Ha det bra så länge. Hej hej!